Gubben Pettson och hans katt Findus bodde på en liten gård mitt ute i landskapet. Några höns hade de i hönshuset och gott om ved i vedboden, och allt annat som behövdes fanns i snickarboden. Det var inte ofta de fick besök, och det var lika bra det, tyckte Pettson. Men en dag kom grannen Gustafsson med sin hund i band och geväret på axeln. Han såg rätt bister ut. Hej du, Pettson. Har du också haft påhälsning av räven? Nej, här har inte varit någon räv. Inte vad jag har märkt. Det hade du nog märkt om du hade haft, muttrade Gustafsson. Han är en hönsjuv. Han har varit hos mig i natt och tagit en höna. Men det ska han inte göra om. Nästa gång jag får syn på honom så skjuter jag honom. Du borde ta fram bössan, du med, Pettson. I natt kommer han kanske hit när han upptäcker att jag har låst in mina höns. Och så gick Gustafsson. Ja, så du tror att räven ska komma ikväll. Då är det väl lika bra att vi låser in hönsen med en gång. Eller hur, Findus? Räven! Han sa räven! Katten hade klättrat upp på Petsons hatt när Gustafsson kom med sin hund. Jag tycker du ska låsa in Gustafsson istället. Gubbar med gevär litar inte på en sekund. Tycker du inte det är bra att han skjuter även då? Annars kommer ju den och äter upp hönsen istället. Just det! Skjut räven! Rävar ska man inte skjuta. De ska man lura. Det brukar alltid jag göra. Jo, jag kan tänka mig det. Jag håller med dig, Findus. Det är synd att skjuta räven. Vi ska nog fundera ut något sätt att skrämma iväg honom istället, så att han aldrig mer vill äta en höna. Och Pettson började tänka och grubbla och fundera. Ibland hördes en del ljud från honom när han kom på något bra. Eller när han kom på att det inte var så bra, det som han just hade kommit på. Till slut bet han till i luften och morrade. Ja. Sen ett förskräck. Sen skrattade han ett tyst gnäckande. Har vi någon peppar hemma? Några kilo finns det väl alltid. Då går vi och bygger en höna. Det är bäst att du följer med in i snickarbon, så inte räven kommer att ta dig. Han skulle bara våga, sa Findus, men han följde med i alla fall. I snickarboden fanns allt som behövdes för att skrämma en räv. Pettson letade fram en liten vit ballong och en rulle ståltråd i skomakarlådan. Sen började han stöka i en gammal väska som stod i hyllan. Var är peppan, Findus? Den ska ligga här och ingen annanstans. Jag har ordning på mina grejer, det vet du. Peppan har väl aldrig legat i den väskan, så vitt jag vet. Den ligger ju alltid i cykelkorgen. Det borde du väl veta vid det här laget. Ja, just det. Det stämmer precis. Pettson plockade upp en stor påse peppar ur cykelkorgen. Han trädde ballongen på en tratt och hällde i så mycket peppar som fick plats. Sen blåste han upp ballongen så att den nästan exploderade. Nu behöver vi lite fjädrar. Har du några fjädrar, Findus? Jag har väl inga fjädrar heller. Fråga Prillan. Prillan var högsta hönset. Hon satt i gluggen mellan snickarboden och hönshuset och höll uppsikt över vad guppen och katten höll på med. Prillan! Prillan! Vi behöver fjädrar för att skrämma bort räven. Ni får offra några var. För ert eget bästa. Prillan snörpte på näbben och gick in till de andra hönorna. Guppen behöver fjädrar.
fjädrar. Våra fjädrar. Medan de kacklade och diskuterade virade Petson en ståltråd runt ballongen och böjde till den så att den fick hals och ben. Så småningom kom prillan tillbaka med en påse fjädrar. Kock, kock, kock. Men vi ska ha tillbaka dem sen. Ja då, det ska ni få. Petson började klistra fast fjädrarna på ballongen. Han gjorde en näbb och en röd kam och stjärtfjädrar. Och katten hjälpte till. När de äntligen var färdiga såg ballongen nästan precis ut som en höna. Kock, kock, en höna. Den där. Kock, kock, kock. Snygg höna. Vad ska vi göra med den? Den ska räven bita i. Då kommer han smygande så här på natten, förstår du. Smyg, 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 smyg. Och då... Så får han syn på den här hönan som står där alldeles ensam. Och då springer han fram till den och kastar sig över den. Och sätter tänderna i den. Och då exploderar den. Pang! Och då blir han så rädd så han drar efter andan. Och då får han peppar in i munnen och nosen och börjar nysa och spotta. Och sen vill han aldrig mer äta en höna. Hönorna applåderade och Findus såg stolt på sin gubbe. Du kan tänka ut det du, Petson. De satte hönan på gårdsplanen och ställde sig och tittade på den. Den är fin. Jojomensan. Så var det tyst en stund. Men jag undrar om det räcker det här. Skulle det inte kunna smälla lite mer när vi ändå håller på? Så att han verkligen förstår att han inte är välkommen. Du gillar när det smäller, va? Ja, inte speciellt. Men jag tänker på de stackars hönsen. Jo, du tänker på dem du. Jag förstår det. Petson drog sig i näsan och funderade ett slag. Men du kanske har rätt. Vi kan ju alltid lägga ut lite smällare också. Ifall han har svårt för att fatta. Och det är bäst att du kommer med så att hönan exploderar för dig. Jag är väl ingen räv heller, sa Findus. Men han följde med i alla fall. Petson gick tillbaka in i snickarboden och började leta i alla gamla färgburkar som stod på kaminen. Var är smällarna? Om jag får fråga. Här var ju fullt med smällare i förrgår och nu är de slut. Findus? Så vitt jag vet brukar de alltid ligga i hattasken bredvid dörren. Ja, det kan hända. Det stämmer det. Petson plockade fickorna fulla med smällare och stubintråd och bengaliska eldar ur hattasken. Sen gick de ut och la smällare runt hela gårdsplanen. Petson kopplade ihop allesamman med stubintråden och drog in den genom springan under ytterdörren. Genom hallen, in i sovrummet och fram till sängen. Där la han en ask tändstickor. Sisådär, ja. Det borde väl räcka för att skrämma en räv. Då blir det så här att när räven kommer i natt så hoppar han på ballonghönan och biter i den så att den exploderar. Och då, när vi hör smällen, så tände jag på stubinen och i nästa sekund så började panga och smälla och blixtra runt hela gården. Blir han inte rädd då? Då vet jag inte vad det är för en räv. Findus stod tyst och tittade på stubintråden. Rävar är rätt dumma egentligen.
Jag undrar om det räcker med några smällare för att verkligen få honom att förstå att han inte ska stjäla höns. Kunde vi inte spöka för honom också när vi ändå håller på? Du med dina spökerier. Jag tycker nog att det räcker med det här. Men samtidigt började han fundera på hur man skulle kunna ordna med ett bra spökeri. Och ju mer han funderade, desto roligare blev det. Så snart stod han där ute på gårdsplanen igen och mumlade för sig själv och tittade upp i luften åt höger och åt vänster. Nu ska vi bygga en linbana. Det är bäst att du följer med, Findus, så att det inte börjar smälla i baken på dig. Sicke snack, sa Findus. Men han följde med i alla fall. Petsson ställde sig att stirra på väggen i snickarboden. Jag hade en gång ett långt rep. Jag rullade ihop det snyggt och prydligt. Jag hängde upp det på den spiken. Där hänger det nu en fiol. Är det du som har trollat, Findus? Du har aldrig hängt något rep på den spiken, Petsson. Du la det i bildäcket. Ja, det måste vara. Men ändå. Gubben plockade fram repet ur däcket. Sen letade han upp ett spöklakan och ett hjul som satt fast på en järnstång. Han gick ut och spände upp linan mellan taket på stora huset och trädet på andra sidan gården. Sen hängde han hjulet på linan. Kom här, Findus, så får du åka linbana. Katten klättrade upp för stegen och Petsson hängde på honom spöklakanet och visade hur han skulle hålla i. Sen släppte han iväg honom. Kattspöket gled iväg över gården. Och några sekunder senare hoppar han av i trädet på andra sidan. Det blir bra. Då blir det så här att när jag tänder stubinen i natt så springer du upp på vinden och sätter på dig spöklakanet. Och när det smäller och blixtrar som väst så hoppar du ut genom fönstret och hänger dig i linbanan. Och när du är mitt över räven så skriker du så hemskt du någonsin kan: du skall inte stjäla höns. Då borde han väl fatta. Ja, man tycker det. Nu var Findus nöjd. Nu skulle han få både fyrverkeri och spökeri och linbana till på köpet. Nu får det räcka. Nu går vi in och dricker kaffe. Och så gjorde de det. Spännande. Det var spännande den kvällen. Innan det blev mörkt tog Petsson in alla hönorna i köket. Nu måste ni vara tysta och turas om och hålla vakt bakom blomkrukan i fönstret hela natten. Och om ni ser räven så ska ni springa och väcka mig. Flera gånger under kvällen gick han runt och såg efter att ballonghönan stod ordentligt. Att stubintråden var i sin ordning och att hjulet hängde längst upp i linbanan. När de hade gått och lagt sig tänkte de igenom en gång till vad som skulle hända. Mitt i natten, när de sover som bäst, ska räven komma. Han ska springa fram och bita i ballonghönan så den exploderar. Då ska de vakna. Petsson ska tända stubinen och Findus ska springa upp på vinden. När det smäller som värst ute på gården ska Findus hoppa upp i linbanan och åka iväg och skrika: du ska inte stjäla höns! Och då ska räven försvinna och aldrig mera komma tillbaka. Så skall det bli i natt, om några timmar.
eller om några minuter. Eller nästa sekund. Så småningom blev Findus så trött av att vara nervös så han somnade. Men Petsson kunde inte sova. Han låg bara och lyssnade i mörkret och väntade. Men allt var tyst. Nej, förresten. Det var någonting som hördes. Eller kände han bara på sig att det fanns någon där ute i mörkret. Han klev upp ur sängen och smög ut i stora rummet och kikade ut. Där är räven. Där var räven. Den smög omkring där runt hönshuset och nosade. Den såg rädd ut. En liten mager stackare som linkade på ena bakfoten. Det är kanske därför han skäl höns. Han orkar väl inte springa i fatten hare. Han kommer att få hjärtslag om vi sätter igång fyrverkeriet. Jag bryr mig inte om att tända på stubinen. Nu fick räven syn på ballonghönan som stod där ensam mitt på gården. Sakta, sakta smög han mot den. Sen rusade han fram och tvärstannade alldeles framför den. Han nosade försiktigt på den. Sen sprang han därifrån och försvann bakom huset. Petsson gick till fönstret mot baksidan för att se vad det blev av räven. Den hade hoppat över gärdsgården och satt och tittade mot huset. Gubben tyckte synd om den. Räven satt kvar, syntes knappt i mörkret. Väggklockan tickade sakta. Allt var tyst och stilla. Då kom smällen. Ballongen exploderade. Någon började nysa och spotta högt och ljudligt. Findus for upp som från en studsmatta och skrek: Tänd stubinen, Petsson! När han såg att inte gubben var där tände han på själv. Och två sekunder senare började det smattra och smälla och blixtra runt hela gården. Findus rusade upp på vinden, drog på sig spöklakanen, öppnade fönstret och slängde sig i linbanan och skrek: Du ska inte jaga rävar! Han sa fel. Men det blev rätt. För just när han hade skrikit färdigt såg han att det inte var räven som stod där, mitt i kalabaliken, utan Gustavsson. Och han hade geväret och hunden med sig. Och hunden ylade. Och Gustavsson stirrade mot spöket som kom fladdrande. Och han slängde geväret och pep med ynklig röst: Nej, nej! Jag lovar att aldrig mer skjuta någon räv! Sluta! Låt mig gå! Då blev det med ens alldeles tyst. Raketerna var slut och kattspöket hade försvunnit upp i trädet. Hunden hade sprungit iväg och Gustavsson stod helt förvirrad och såg sig omkring. Bara en liten smällare som inte hade hunnit med riktigt låg och pyste tyst för sig själv. Puff! Gustavsson stönade av fasa och försvann upp på vägen. När allt var tyst och lugnt igen hoppade Findus ner från trädet och sprang in i köket. Det gjorde du bra, Findus. Det blev inte som vi hade tänkt. Men den räven kommer säkert inte hit mer i alla fall. Vadå? Det var ju inte räven som var här. Det var ju Gustavsson. Jo, jag såg det.
Men räven har också varit här när du sov. Men han ville inte ha ballonghönan. Han satt bakom gärdsgården och stirrade skräckslagen på fyrverkeriet. Han såg nog när ballonghönan exploderade också. För när det hade smält färdigt så tog han sig in här i köket och kom rakt i famnen på 10 hönor som satt och glodde på honom. Men han rörde dem inte. Han blev så rädd. Så han vände på direkten. Han trodde väl att de skulle explodera dem också. Men han hann i alla fall snå med sig chokladpuddingen som vi skulle ha till efterrätt imorgon. Sicken en räv. Men den kan vi bjuda på. Du gör så gärna en ny chokladpudding. Eller hur, Petsson? Jo då. Det gjorde Petsson så gärna.